Klart. Ett. Två. Kör. Ja, då är vi igång med dagens tredje lopp. På första volten är det tre hästar som nu gör upp om ledningen. Och det verkar vara nummer tre, Filip Jonkan, som tar över ledningen före häst nummer ett, Wilfred, och nummer två, Mikko. 40 meter bakom så är det två hästar som jagar. Det är nummer fyra, Top Notch, och nummer fem, Scotts Amour. Men in i första kurvan så är det alltså nummer tre, Filip Jonkan, som går in med ledning. Ute i andra spår jagar nummer två Mikko och på insidan då Filip Jonka. Tredje häst är nummer ett Wilfred, men nu kom också en häst bakifrån. En av de två jagande. Och det är nummer fyra, Top Notch. Tusen meter snart kvar av loppet och nummer fyra, Top Notch, närmar sig nummer tre, Filip Jonkan. Och det ser ut som om de nu kämpar om vem som ska leda loppet. Just nu leder på utsidan nummer fyra, Top Notch. På tredje plats har vi två Mikko, men snabbt ut i spåren kommer nummer fem, Scotts Amour, och invändigt har vi nummer ett, Wilfred. Då viker nummer tre, Filip Jonkan, ut och försöker återta initiativet, men nummer fyra, Top Notch, strävar emot. Men in på bortre långsidan så är det en nummer fyra, Top Notch, före nummer tre, Filip Jonkan, som nu galopperar. Men ställer sig fort. Har vi ytterligare en galopp av nummer tre, Filip Jonkan, men ställer sig återigen. Och det gjorde att då nummer fyra, Top Notch, in i sista kurvan leder med tiotal längder. Bakifrån så kommer nummer fem, Scotts Amour, närmare. Får se om den hinner upp innan upploppsrakan. Men in på upploppet då alltså häst nummer fyra, Top Notch, som leder en med tiotal längder. Och i nuläget så är det ingen som närmar sig fort. Så att vi får väl se. Det gäller att hålla hästen i trav också. Galopperar man så kan man till och med bli diskvalificerad på upploppet. Men det ser här ser ut att gå tryggt och bra. För nummer fyra, Top Notch, närmar sig nu mållinjen. Nummer fyra, Top Notch.
Domarna vill titta på loppet än en gång innan vi går ut med resultatet. Vi diskvalificerar häst nummer 3, Filip Jonkan, Alva Sallinen. Då har vi resultatet klart i dagens tredje lopp. Här segrade nummer 4, Top Notch med Nela Larsson. 2 är mål, nummer 5, Skotts Amour, Anna Wiksten. Och 3 är mål, nummer 1, Wilfred, Vilma Thun Nensen. Vi hälsar ekipagen välkomna till segerdefilering. Ja, då har vi vinnaren i vinnarcirkeln i lopp nummer 3 och det är då Nella Larsson med hästen nummer 4 Top Notch. Grattis! Tack så mycket! Du körde fram ganska tidigt och tog över. Ja, man har som en chans med den här. Antingen är det en diskning eller så går hon för det hon har. Men det var en gång under loppet som du rumlade till lite grann. Ja, det blir när nerverna kommer i kapp och hon tänker, vad gör jag nu? Dina eller hästens? Hästens. Ja, men du är lugn. Ja. Berätta lite grann om dig själv. Jag heter Nela och har 2 ponisar på Skellefteå Travet. Och så har vi även 2 stora hästar, så vi satsar ganska mycket på det. Har du hållit på många år? Ja, så jag var liten. Hela ditt liv med andra ord? Ja, precis. Okej, ja men grattis än en gång. Tack så mycket.
Segerreferering, lopp 3.